Är du beredd? Absolut. Vilken är din favorit av alla Disney-karaktärer? Oj, Disney-karaktär? Nej, men jag tycker ju faktiskt att Skönheten och Odjuret är bra, alltså Odjuret. Vilket är ditt roligaste skämt? Oj, mitt roligaste skämt? Jag har skämt alltså. Jag är ju skämt, så det är väl det bästa då. När var den senaste gången du skrattade riktigt ordentligt? Oj, alldeles nyss. När var den senaste gången du var försenad till något? Ja, det var när jag försov mig här för, ja, det kan vara 3 veckor sedan, 4 veckor sedan. Försov jag mig helt och hållet, hade glömt att ställa larm, kom 40 minuter för sent. Perfekt. Var det då Robin Danielsson fick komma och väcka dig? Ja, det var det. Vem i laget skulle du vilja skrika på och varför? Oj. Jag och Johan brukar skrika på varandra ibland. Men det är mest bara för att vi håller på att dryga varandra hela tiden. Så ta väl han. Brodecki sa ju dig för att du försover dig. Ja, jag hörde det. Jag hörde att din mamma ringde dig. Ja. Ja, hon frågade om jag var strulig. Och då sa jag att du ska inte lita på allt du hör. Vilken är den värsta frisyr du någonsin har haft? Ja, det var en... Alltså, frågan är ju vad min familj, eller förmodligen min morsa, tänkte. Men alltså, det såg ut som att jag hade... De hade stoppat en potta på mitt huvud och klippt mig efter det. Det var ju tydligen populärt då, men det är den värsta jag har klippt mig någonsin. Alltså, det var hemskt. Hittar du den bilden någonstans någon gång? Uff. Lägg ut den, för då får alla skratta ganska mycket.